push. I'm gonna pull up the Toby. Come on, come on, Elvin, Elvin, just for me, just for me. Oi! Hey! Come on now. Let's bet inside, man. Let's bet inside, man. Let's bet inside, man. Let's bet inside, man. Toby, Toby. Fortsätt Abdullahi!
Ja, Magnus! Och Mattias igen! Abdullahi! Det är en tull! Nu har du spiss nu, Abdullahi. Rygg! Se på folk in i vår sig ut! Se folk in i Oskar! Ta ner! Anstad, ta ner! Inläggsfoten är på andra sidan. Så åker Eivind med på den. Yes, kom an, kör den! Håll tempo på den, Eivind.